För ett antal år sedan skojade jag med en som heter Kenta på jobbet. Han bara, alltså ser ut tingat till oss. Han brukar kunna vara lite retsam så här, ibland. Nästan lite elak ibland. För mig så var det roligt så här. Men lite överdrivet ibland kanske. Men sen en gång då skämtade jag, men fick jag komma på ett roligt skämt. Han var lite kraftig så här. Så sa jag, du som nästan ser ut som en människa, så här. Till och med han skrattade lite grann. Han var lite, det är bra svar. Så nästan ut som en människa, långt ifrån faktiskt. Hej då!